Ja, vi står här alltså nu med FCs tränare Jonas, Johan Sandahl efter den tredje raka trepoängaren. Hur känns det så här direkt efter matchen? Ja, så här. Vi fick ju en man utvisad i 63, tror jag, eller var någonstans där. Då kändes det tungt. Jag tyckte vi hade ett bra grepp på matchen. Jag tycker Motala började bättre än oss första 10. Sen tycker jag därifrån faktiskt vi har bra kontroll på det. Känns ganska bittert. Sen får man en man utvisad och då Motala bollskickligt. Kändes tufft då. Men så lyckas vi fantastiskt nog göra två mål i underläge. Och första är, det är lite svårt att spela i överläge också, ska man komma ihåg. Så vi får liksom kontra in ett och så får vi göra ett till. Så det är en fantastisk känsla nu. Precis som vi också uppfattar så började ju Motala bäst de första 10. Kände du dig lugn där eller gav du något direktiv till spelarna? För att, ni ändrade ju matchbilden där efter 10 minuter. Vi ändrade några grejer. Vi hade väldigt stor respekt för Motala som spelar smart trots att de är bollskickliga. Ofta är det många som blir för mycket possession. Men jag tycker Motala de andra matcherna har spelat visat att de är väldigt giftiga och även i djupled med Olander och Hamdisovic, jag vet inte. Ja, så att det är väldigt, väldigt stor respekt för deras centrala spel, Motala. Så jag tycker att vi får kontroll på 10 minuter in i matchen. Jag är väldigt nöjd med försvarsspelet, måste jag säga, allt genom matchen. Anfallsspelet, ja, helt okej, okay, men det blir inte riktigt, riktigt så vassa som vi behöver bli. Vad tänkte du vid utvisningen? Vi trodde att ni skulle ta ut Erlich kanske vid det läget och köra med bara Mårtensson, men du vågade behålla honom. Hur gick tankarna vid utvisningen? Alltså min erfarenhet säger att det är bra att ha två forwardstyper. Och vi skyfflade ju fram dem och tar dueller och försöka få så att vi inte bara ramlar neråt. Nu gjorde vi det lite grann ändå såklart. Han försvarade ju i en högermittfältsposition. Men det var ändå en tanke med att ha två forwards kvar på plan så vi kunde fortsätta hota. Vad säger du om Simon Mårtensson? Han hade varit inga mål, men det var väl två assist där för honom. Ja, han skulle kunna börja med att göra målen och assisten lite tidigare i matcherna. Det är min hälsning till honom. Och sen bara sist, om du skulle ge er ett betyg från 1 till 10 i den här matchen, vilket betyg och hur motiverar du betyget? Ja, jag tycker försvarsspelet det är en 8-9. Det är väldigt, väldigt bra. Jag tycker Motala, det är inte många målchanser vi släpper till. Så det ska grabbarna ha ett stort cred för. På anfallsspelet tycker det finns mer att hämta. Jag tycker vi är bollsäkra på ett sätt som inte har varit tidigare. Trygga med bollen. Våga spela både in bakom och framför. Men ja, sätt en 7 där. Vi har lite mer att göra. Men stort grattis här. Ni leder väl serien tror jag efter 3 omgångar. Det har jag inte koll på. Vilka är det mer som hade 3-6 poäng? Spiken pratade om att ni gick upp i serieledning. Vi får se efteråt. Men ni ligger i alla fall delad i ledningen. Är det vad du hade hoppats på innan säsongen? Ja, det är vad alla tränare hoppas på. Men samtidigt så är det att ligga 3 efter 3 omgångar. Eller ligga 1 efter 3 omgångar. Det är ingen som kommer ihåg. Det spelar ingen roll. Men att vinna mot Motala hemma, det är starkt gjort. Bra lag vi slog idag. Jättegrattis Johan och tack för intervjun. Tack själv.